Okej, då låter det som att innovationerna, det finns världens möjligheter, det ger patientmakt, det ger kostnadsbesparingar, det ger mer tid till patienten och arbetskraften kommer räcka till även imorgon när vi är många fler svenskar som är över 65 år. Men ändå, alltså, allt finns ju där redan och det, den sköna nya världen, det är väl bara att börja jobba. Men vi ser ju, och ni har redan kommit in på det här, det finns ett antal hinder för att det här sker. Och, ja, vem vill börja säga någonting om dem? Guy känner sig. Ja. Ja, det finns några så uppenbara hinder som kanske egentligen borde vara väldigt enkla att lösa. Det ena är, och när det gäller relationen kommuner och landsting som redan berörs, att i många fall så är det så att den som vinner på en innovation är inte den som betalar den. Och då är intresset att betala mycket mindre. Om landstinget gör någon innovation som är att man kan minska på äldreomsorgen så är de lite mindre intresserade av det och vice versa. Och en viktig utgångspunkt är ju på något sätt att vi måste bryta loss de här stuprören och se till så att det på ett helt annat sätt finns en gemensam finansiering av vård och omsorg mellan de båda huvudmännen. Mm. Jan är ju faktiskt en av huvudmännen. Hur vill du kommentera det där? Nej, men jag delar den uppfattningen. Jag vill inte på något sätt påstå att vi har någon patentlösning i landstinget Sörmland. Men det finns ett bra exempel också i Sörmlands län. Då, och det är att vi har faktiskt en gemensam nämnd för vård och omsorg mellan kommunerna och landstinget. Det löser inte allt. Jag är inte så naiv så jag tror att det är den enda lösningen. Men det är ett bra sätt. Det är en bland flera arenor där man också politiskt kan hantera och diskutera de här frågorna. Och också förhoppningsvis komma ifrån det här med att man med svarte petter, att man skickar räkningen till någon annan. Men sen ska jag inte påstå att det är enkelt, men vi har i alla fall tagit ett litet steg framåt. Ja, Petrus. Titthålskirurgin är ju ett väldigt bra exempel när den kom fram i början av 90-talet. För då var det, för att kunna genomföra det här, var kirurgkliniken eller operationsavdelningen var tvungen att investera i en fast utrustning som då kostade upp till 500 000. Och det var ju pengar som inte fanns. Och vinsten sker ju, som man förstår, inte på operationsavdelningen, utan den sker ju för arbetsgivare, försäkringskassa, sjukhuset som sådant eller landstinget. Men då, på den tiden, kunde man ju ta de här Dagmar-pengarna och investera i de här staplarna, som man kallar det. Och numera får man ju inte göra detta. Men vad snabbt det går när man väl bryter de här silosarna. Det är väldigt bra exempel. Mm. Mm. Det är stuprören, det är ett av de stora svåra hindren, men det finns faktiskt exempel. Ja, Pio. Nej, jag ville prata hinder. Du vill prata hinder, ja. Berätta, har du något annat hinder på lut? Ja. Berätta. Ja, det är, för att ta omsorgen och vården, jag separerar den här gången också. Så, närmare, okej. Okay. Jo, det finns faktiskt hinder då för att få ut tekniken på ett effektivt sätt då. I vården. Så när vi tittar på hemvårdslösningar, vårda patienter på distans i hemmet och en klinik ska hantera dem och sådär. Så idag är det mängder av hinder för att det ska faktiskt i praktiken hända i stor skala. Vi gjorde en liten inventering, tittade på vad är det som håller de här lösningarna tillbaka. Förvisso säger du att det mesta av tekniken finns där. Ja, det finns mycket teknik som är tillämpbar idag. Inte allt förstås, men det är andra saker som håller det tillbaka. Det är allt ifrån processerna till då kompensationsmodellerna inom vården, till då att få med sig brukarna och patienterna i hemmet, använda gränssnitt som är enkla och naturliga. Det är kvar att utveckla för att det här ska hända i stor skala. Inom omsorgen, så jag återkommer till den här hindret och fragmenteringen av de här 290 kommunerna. Effekten av det är ju att kompetensen är ganska svag på att inhandla då IT-lösningen i många kommuner som vi stöter på i alla fall. Och det håller också tillbaka det här då. Och därför så är det viktigt att vi försöker både hjälpa dem men också samla upp dem så att man kan centralt faktiskt stödja kommunerna, som vi har gjort i digitala trygghetslarmen.
som är en väldigt stor omvälvning, ska, tycker jag då personligen, när man får ut en digital. Och där har alla kommuner gemensamt beslut, gjort en gemensam upphandling för trygghetslarm. 253 stycken av dem ställer upp bakom den. Ett bra exempel. Mm. Anneli? Jag håller ju med om de här bitarna som har sagts, givetvis om stuprören och så vidare, där det verkligen behöver göras någonting, och där måste ju politiken kliva fram och ha tankar om hur man ska organisera ett modernt Sverige när det gäller de här delarna. Det tycker jag är oerhört viktigt. Jag tycker också att SKLs roll som samordnare utav Sveriges både landsting och kommuner, att man verkligen måste tänka över hur man agerar. För det här ständiga resonemanget om att man inte kan göra någonting åt medlemmarna, annat om medlemmarna har kommit på det själva. Det tycker jag både när det gäller deras arbetsgivardel och när det gäller just den här delen har ju blivit allt sämre genom åren. Man var ju en mycket aktivare, en aktivare aktör på det här planet bara för 10 och ännu mer för 20 år sedan. Ja. Och det behövs verkligen idag. Men sen när det gäller just äldreomsorgsdelen så är det nog ändå tyvärr så att den oerhörda prispress som man har satt på den här verksamheten. Alltså när man hela tiden föreställer sig att det går att göra det billigare och att det tillsammans med den kvartals ekonomi som man driver i kommunerna idag, den gör ju att den här verksamheten håller till på att barka liksom rent åt hälsefyr, ja, i ärlighetens namn. Alltså, och det, när man har så korta puckar, man kan inte, alltså, att planera har helt plötsligt blivit fult. Både att planera personal och att planera hur man ska agera över den långa tiden när det gäller de äldres omvårdnad. Och det, alltså när man har så korta puckar, när man måste gå i mål varje månad, varje kvartal, då finns det inte utrymme för att göra de här satsningarna, de här investeringarna i framtiden. Nej. Och då blir man bara dummare och dummare och enklare och enklare. Jag ska släppa in dig, men jag har en följdfråga till dig apropå det här med kostnadskontrollen. Ser ni en fara i, finns det inte en risk med innovationer att det kommer att slå ut arbetskraften i vården? Alltså att man tror att tekniken kan ersätta människorna och att det blir en besparing. Nej, du skakar på huvudet. Härligt. Alltså, det är klart att jag möter ju givetvis medlemmar, undersköterskor och vidare som tycker att omvårdnadsinsatser kan bara göras utav mig och händer och hjärta och alltihopa det här. Visst möter jag det. Men sätter man sig ner och resonerar lite grann längre så ser ju alla att det finns ju så många situationer där önskan om egen makt både hos den funktionshindrade och utav mig som äldre. Det måste få lov att få komma fram med innovationer som kan hjälpa till i de situationerna. Och det är ju ett område som alla inser att man själv också skulle vilja ha på ett annat sätt än att vara beroende av andra människor. Bra, men det finns plats för både människa, precis, och maskin, absolut, helt enkelt. Jan? Jo, jag tänkte på det här med vikten av att tänka långsiktigt och ha så att säga, ett investeringsperspektiv på det vi pratar om. Det är ju naturligtvis otroligt viktigt. Samtidigt så är det också otroligt svårt. Och jag tycker att det är en stor utmaning för våra politiker, för all del också för oss som jobbar som ledande tjänstemän i kommuner och landsting, att verkligen våga ta klivet och tänka långsiktigt. Tyvärr är det ju så att vi pratar väldigt mycket om det här, inte minst politiska partier oavsett färg. Men man är också väldigt händelsestyrd av det som är aktuellt i media ändå. Vi har tagit ett litet steg i landstinget Sörmland, och det är att våra politiker har fattat beslut om att vi ska inrätta en social investeringsfond. Vi håller nu på att forma regelverket för det där. Det är inte jättemycket pengar, det är inte lösningen på allt, men det är ändå ett litet steg för att kunna vara lite mer modig, tänka lite mer långsiktigt och också tänka lite mer gränsöverskridande. Vi ska återkomma till den här fonden, för vi kan ha lite önskemål på den, har jag förstått. Först Gaj och sen Petrus. Och sen PO. Jag tänkte knyta an lite det här om det finns någon rädsla för att tekniken övertar det som människorna ska göra. För att bland våra medlemmar så finns det många gånger en oro. Vad händer om vi får det här systemet? Jag vill ju få hjälp av händer som hjälper mig och så vidare. Och det finns säkert, och ja, det finns rättare sagt
Men samtidigt så tycker jag att när man väl sen får pröva den här tekniken, de som verkligen behöver den, så är man väldigt positiv till den. Därför att trots allt så kan man då slippa en del saker som man måste ha hjälp med och kan klara det ensam. Och jag tänker ett system som väckte ramaskri på en del håll. Det har debatt i tv om det hela också, den här tv-övervakningen, istället för att det kommer hem folk på natten och tittar till mig, så sätts det igång en kamera någon minut och visar vad jag är och så vidare. Bland våra medlemmar var det flera som såg fram med otäckt övervakningssamhälle. Men sen de här personerna som fick pröva på det, de var väldigt positiva till det. För att man slipper ta emot någon på natten som väcker in och så vidare. Så att mycket av det här handlar ju, bland våra medlemmar, motståndet handlar ju om att man måste se vinsten av det hela. Mm. Och jag tycker mig se de som är runt 65, 70, 75 år som är unga pensionärer som inte behöver hjälpen. Där finns det större motstånd mot tekniken än mot de som verkligen behöver den, som inser vilken nytta man har av den. Det går att övervinna motståndet. Ja. Petrus? Jag tror ju att innovationerna kommer att hjälpa till med de sakerna som tekniken kan. De ersätter ju inte alls människor, men människor kan då ägna sig åt de sakerna som bara människor kan göra, så att det blir mer tid över. Det. Dessutom så är en stor del av innovationerna även för personalens skull. Det är ju hjälpmedel för att göra ett väldigt tungt jobb lättare. Det är inte så slitsamt, inte lika riskabelt och så vidare. Och de här tidsschemana som vi har hört talas om väldigt mycket på sistone då, att man har ett tidsschema som egentligen gör det omöjligt att göra sitt arbete, man bara förflyttar sig. Det kan man ju också slippa om man har ett klokare sätt att vara där man ska vara. Just det. Bra exempel på det. P.O. Ja, jag fortsätter på exempel då, egentligen då, med innovationer som man lätt förstår och som lätt kommer i bruk. Det är ju elektroniska lås då, som nu kommer ut i all större utsträckning. Och det har ju inte riktigt slagit överallt ännu. Men det var ju så traditionellt, så är det då, finns en siffra som då snurrar runt. Det är 6% av arbetstiden för omsorgspersonalen gick åt för att hämta nycklar och åka runt och lämna över och sådär. Och med elektroniska lås som du är kopplade till verksamhetssystemen, så kan man lösa det ganska elegant. Innovation på väldigt tydligt. Innan vi går över, då har vi pratat hinder här, och det är strukturer och det är köparna och det är att man inte pratar med varandra och det är kortsiktigheten. Jag vill bara fråga Petrus, är det också så att industrin, att branschen ibland är lite dåliga på att göra sig köpbara? Att man vågar köpa de här produkterna?